Idag vill jag visa hur du kan göra en liten enkel maskkompost. Den visar på ett pedagogiskt och fiffigt sätt hur maskarna jobbar med att bryta ner kökskompost. Men du bör veta att den är lite för liten för att göra riktigt praktisk nytta i ett hushåll. Börja med att skaffa två gamla godislådor. De får du gratis i mataffären. Borra hål i botten i den ena lådan och gör några upp till längs kanten med. Nu sätter du lådan med hål i den andra lådan. Grunda nu lådan med tidningspapper eller kartong. Det blir en liten boplats till maskarna med bra kryp in där de trivs och vara. Riv gärna pappret i mindre bitar och blötlägg det så det suger upp vätska. Och om du blötlägger direkt i din nya maskkompost så ska vattnet hällas av efter en stund så det inte finns kvar i lådorna. Jag har tagit med mig röda kompostmaskar från en annan av mina maskkomposter. De här maskarna kallas också för dyngmaskar. Du hittar dem oftast i en kompost eller i en gödselhög. Och om du inte har egna maskar så finns de att köpa på nätet också. När du gör en maskkompost måste du ha massor av mask. Det räcker inte med 10. Kanske 100 i en sån här kompost är en bra start. Över pappret läggs nu kökskompost. Ta inte för mycket, hellre lite för lite. Det kan vara gamla matrester, lite papper och sånt där. Men undvik kött och fisk nu när komposten är precis alldeles ny och maskarna inte är så många. Och så lägger vi äntligen maskarna på. Välkomna till ert nya hem. Maskarna gillar när det är lite mörkt och fuktigt, ungefär som i en vanlig kompost. Därför gör jag ett lock av tidningspapper. Jag river tidningen i en bit som passar lådan och så blötlägger jag den. Det ska inte vara helt torrt när det läggs på. Nu är maskkomposten färdig. Lägg på ett vanligt lock men tryck inte fast det helt. Ställ komposten under diskbänken eller någon annanstans inomhus. Och titta gärna till den ibland, men vänta med att lägga ner något mer i komposten. Om några veckor, då ses vi igen och då ska jag visa dig hur du matar maskarna. Lycka till med din nya maskkompost!